Jag har 0,25 mikrosekunder, så det här är en tidsangivelse mikro. Är det är som 10 upphöjt till minus 6 Så 0,25 mikrosekunder är det samma som 0,25 gånger 10 upphöjt till minus 6 sekunder. Och Här då ska jag skriva i grundpotensform så ska jag ha ett tal här som är större än 1 eller 1 eller större och mindre än 10. Alltså för att flytta decimalkommat ett steg höger för att få 2,5. Och flytta till höger så ska den här exponenten minska ett steg så det blir 10 upphöjt till 7 sekunder. Så 0,25 mikrosekunder är detsamma som 2,5 gånger 10 upphöjt till 7 sekunder.